Motorklubb och har för närvarande tredje platsen. Johan Nestor från MK Ram på en fjärde plats. Det är så jävla korta. Och vi har i tävlingen 9000. Det är Andreas Johansson. Och precis när jag säger det så smiter Jesper Jonasson då ifrån sin utstad. Och den tar alltså stopp helt plötsligt här för Andreas Johansson. Och då har vi en ny ledare, Jesper Jonasson. Sen har vi Anders Wallin från Storfors på en andra plats. Det är Johan Nestor på en tredje. Och det hänger en gul flagga ute. Och ja, Jesper Jonasson som kommer långt försiktigt. Anders Wallin också försiktigt. Johan Nestor från MK Ram. Och ledaren i det här hetet, Jesper Jonasson från Filipstad, ser ju inte ut att ha några stora bekymmer att plocka hem en 7-poängare. Ja, Anders Wallin då, Storfors Motorklubb fortfarande på en andra plats.